Hej och välkomna tillbaka till en ny video på min kanal. Jag är lite stressad. Klockan är just nu 07:24. Jag behöver lämna hemmet 8:05 typ. Egentligen inte är så tidigt, men jag gillar att gå tidigare. Eller ha en tidsatt tidigare, så att jag inte blir sen. Men jag ska ta bussen 8:14. Jag ska åka till Trelleborg för mina föräldrar. Alltså fy fan vad trött jag var i morse. Jag hade alarmet på 6:10 för att jag liksom så här, jag känner mig själv. Jag har jättesvårt för att gå upp på morgonen. Har alltid haft liksom. Får alltid ha alarm så här typ 1-2 timmar innan jag ska gå upp. Sebbe fick liksom så här också slå till mig innan han gick till bussen i morse. Och liksom bara nu får du vakna. Men jag ska bara göra en liten snabb sminkning. För alltså vi ska ju vara ute hela dagen och sånt här. Så jag måste ju liksom återapplicera min SPF. Då vill jag inte ha någonting allt för komplicerat på huden. För jag måste ju lägga på det ovanpå. Och sen så behöver jag lägga på smink ovanpå det igen. Så jag ska ha med mig en liten necessär. Då behöver jag hämta. Typ den här. Ni ser inte så bra. Den här La Roche-Posay eller vad fan det heter. Den tar jag med mig. Oh. Och sen så tar jag med mig Lumna CC-cream. CC-cream. Sen funderar jag lite på om jag ska ta med den här bara så att jag kan kanske gå över med lite bronzer också. Men jag vet inte. Det är typ inte. Alltså det är inte så nödvändigt. Så. Jag lägger ner den också från den här plats. Inte dålig plats i den här lilla nässaren. Så, då är jag med allt. Min tanke var egentligen att jag skulle äta hemma innan jag åker. Men ja, jag valde att ligga kvar i sängen. Så jag tänker att jag, alltså jag egentligen skulle ha tagit en senare buss. Men så var det så här. Om jag var framme på centralen och om bussen går som den ska. 8 minuter innan tåget gick. Och jag känner mest bara att alltså bussen är alltid sen. Så jag vågar inte ta den chansningen. Så jag bestämde att jag skulle ta en tidigare buss. Så att jag är framme typ 15 minuter innan tåget går. Så då bestämde jag mig för att skita i att äta hemma. Och så får jag köpa någonting på pressbyrån bara. För då hinner jag det liksom. Jag funderar på, ska jag ha mascara? Jag tror inte det. Det kommer vara jättevarmt. Och jag kommer säkert svettas jättemycket. Då kommer det bara se fult ut. Jag kanske bara ska ta så här jättelita. Jag färgade mina ögon för han sa igår, men alltså det syns ingen skillnad. Och till sist lite lipstain. Så det är så här jag brukar göra mitt smink när jag gör någonting jättesnabbt. Ändå ganska naturligt ut så här. Mm. Jag ser jättetrött ut. Jag har den här klänningen idag. Och sen har jag med mig bikini. Och som alltid så har jag såna här under. Jag tycker det är bekvämast. Och sen så behöver man så här inte oroa sig för om det, alltså om det blåser. Eller om man böjer sig ner. Deo. Nu vet jag inte hur mycket klockan är. Jag har gjort av min telefon. Okej, klockan var 07:37. Så det är ganska lugnt. Och jag är typ färdig nu så. Nu behöver jag inte stressa. Alltså jag märkte det, mitt hår har blivit jätteljust här nere. För att den här biten är ju typ blekt. Och sen färgade jag ovanpå förra året. Men färgen har börjat släppa nu. Så nu börjar det bli väldigt ljust här nere. Jag tror inte man ser så bra här i detta ljuset. Men när solen kommer på liksom. Så ser man att det blir lite ljusare. Så här har jag packat. Här är solkrämen jag tar med mig. Jag har med mig en skjorta. Vi ska ju vara på stranden. Och jag är ju en person som undviker solen. Så jag har med mig en sån här vit skjorta. Som jag tänker att jag kan ha på mig ovanpå min bikini. Så att solen liksom inte lyser direkt på mig. Jag har SPF för läpparna. Thank you.
HB2 som ska ta oss genom till Trelleborg. Vi är bland annat en Landskrona, Kävlinge, Lund och Malmö. Hallå. Hallå. Nej, jag fick gå hela vägen. Ja. Nu blir det frukost. Stängs högrejer. Vi ska få se en rolig grej. Kolla i poolen. Proka har köpt någon sån här robot som städar botten. Jag ska smörja i mig lite. Jag har solskydd 50. Nu ska vi köra till Hallongården och plugga bär. Kolla vad hon har för skor. Här är getter. Det där ser ut som Siri, ser ut som en get i ansiktet. Jäkla kul att få plocka. Och sen har vi fortfarande lite krusbär, men det är kanske sista dagarna idag och imorgon möjligen som vi plockar krusbär. Det är en kort säsong. Det är liksom varmt utomhus, men så när man är under de här, man känner när man kommer ut utanför dem att det svalkar. Men där står en i en annan. Ja. Så svettigt. Vi ska in på Coop och köpa dricka. Kolla så fint! Jag ska känna på vattnet, det är nog svinkallt. Åh, fy fan! Det är därför det är så himla klart. Att det är askallt. Fy fan! Och det var ingen värme. Det var absolut ingen värme i vattnet. Vad var det, 15 grader? Mm. Det, alltså jag känner inte mina fötter mer. Felaktig information om temperaturen i vattnet. Det var någon som tog tempen nu och det var 10 grader. Det är som att vinterbada. Nu är vi på Coop. Här har jag aldrig varit, för det fanns inte när jag bodde här. Ska se om man kan provsmaka ett hallon kanske. Stor. Ja. Mm. Det var såna goda hallon. Ja. Jag har duschat av mig, för jag badar ju, jag badar inte helt i havet, bara nedandelen, men jag badar i poolen ju. Så nu ska jag smörja in mig, den här har jag aldrig testat. Vi ska snart äta mat och håller på och grilla. Kolla här, här är jordgubbarna och hallonen.
Nu är här ju lite dåligt ljus för ljusröret är ju sönder. Så det får vi leva med. Men mina föräldrar körde hemma i alla fall. Jättesnällt. Och så skulle de gå en runda i Landskrona, tror jag. Jag är jättetrött nu. Jag tänkte att ni får hänga med imorgon också. God morgon kompisar. Jag ska ta och göra lite frukost. Alltså jag är så hungrig. Okej, vi har en macka med två ägg. Och sen så har vi massa hallon. Sen så ska jag inte glömma bort att ta mina vitaminer. För det gör jag alltid. Glömmer bort alltså. Jag behöver planera om min vecka lite för att jag hade planerat att jag skulle göra jättemycket blur där jag skulle spela in massa TikToks och så här så att jag kommer ifatt lite i mitt schema. Vi blev inbjudna till min farmor och farfar för att min farmor har fyllt år och min farfar fyller år på lördag då. Så vi ska iväg. Inte hela dagen, men vi skulle vara där vid 5, men det tar lite tid för oss att köra och ja, så jag behöver planera om, jag kommer inte hinna lika mycket som jag hade tänkt och sen tänker jag att jag kanske ska vlogga den dagen, vi får se. Så jag behöver spela in lite TikToks idag. Nej, jag har filmat i slow motion, jag orkar inte. Ni får gärna kommentera och skriva om ni tycker det är roligt att få vara med när jag alltså gör såna här saker. När jag spelar in grejer till TikTok och Instagram och sånt här. För jag tänker lite så här att det kanske är tråkigt att se på. För att det är ju saker som ni kommer att se senare liksom. Och det kanske är tråkigt att se mig göra det. Och om ni tycker det så behöver jag liksom inte ha med det i vloggar. Så ni får gärna skriva vad ni tycker om det är kul att få se lite så här bakom kulisserna eller om det är jättetråkigt. Nu fick jag post. Alltså jag blir så rädd. Jag blir så rädd varje gång. Jag tycker vi går och ser om det är någonting kul i posten för att jag väntar på roliga grejer. Det är faktiskt min almanacka. Det trodde jag inte. Jag trodde inte den skulle komma nu. Eller är det det? Jo, det är det. Den känns jättekonstig. Har jag beställt fel storlekar som jag gjort det så. Jag är fan arg på mig själv. Okej, nej det hade jag inte. Och den är lika stor som min gamla. Jag har beställt för en personlig almanacka. Alltså jag har haft det i så många år. Men sen det här året som har gått nu. För att min börjar i september och slutar i augusti. Då har jag haft en almanacka från So Typical Me. Men jag har inte alls varit nöjd med den. Alltså sidorna är så tunna. Allting jag skriver går igenom på andra sidan. Alltså den känns väldigt så här billig. Och inte alls samma kvalitet som det är på personlig almanacka. Så jag köpte mig en från personlig almanacka för kommande år nu. Och jag valde en sån här blå. Jag gillar stranden, vattnet. Jag blir glad när jag ser den här. Tänk på sommaren liksom. Tänk att det är bra i vinter när man är deprimerad. Jag vet inte hur bra ni ser. Men så här ser den ut inuti. Jag körde samma vattentema där uppe. Och sen så har jag så här blåa rutor där nere. Någonting jag stört mig på extremt mycket. Hela året nu. Med den jag har. Det är att det ser ut så här. Och lördag och söndag är ju mycket mindre än de andra. Och liksom så här, jag har inte mindre att göra en lördag och söndag än vad jag har en tisdag exempelvis. Så då har jag liksom bara inte plats till att skriva ner allting jag behöver göra. Så det har stört mig jättemycket på. Och sen så eftersom jag ska börja plugga så tänker jag också att jag typ så här kan dela upp de här smårutorna med att denna sidan är jobb och denna sidan är skola. För att jag känner inte riktigt att så som layouten är i min gamla då, jag kan inte göra så, det har inte tillräckligt mycket plats.
Så jag tror nog det här blir bättre. Och sen så har jag ju då lite plats här där jag kan skriva upp typ vilka TikToks jag vill filma den här veckan. Och då kunna kryssa av det jag har gjort och kanske skriva om jag har, jag vet inte, något grupparbete eller någon inlämning eller något sånt här som ska göras. Sen är det lite så här olika grejer, typ som de här månadsuppslagen tycker jag inte om lika mycket i personlig almanacka. För att här står massa grejer och det gör det inte. I den här så har jag mer utrymme för mig att kunna skriva in saker. Och sen så tycker jag heller inte om med personlig almanacka att alla så här har olika färg. Jag hade önskat att de hade så att man kunde välja att ha det typ alltså helt vitt eller någonting. Samma sak med här. Och även så här texten i. Och sånt här. Att man hade kunnat ha det mer neutralt. För jag... Alltså jag är inte så färgglad av mig liksom. Men nu tänkte jag att eftersom det inte går att få det neutralt så kör jag på jättefärgglatt. Så det var därför jag körde på det här också. Bara för att det ska passa liksom. Men jag hade uppskattat om man kunde välja ett mer neutralt tema. Det var därför jag köpte den här. Det finns ju bra och dåligt med allt. Men allt som allt så tyckte jag att den förra almanackan som jag har haft var för dålig kvalitet. Och... det högre kvalitet på personlig almanacka. Och sen så köpte jag även såna här tabs som man kan sätta på varje månad. För att det har jag tyckt var lite jobbigt, för jag vet aldrig var jag är någonstans. Och eftersom jag använder månadsuppslaget så himla mycket så är det jobbigt att behöva leta efter det hela tiden. Men då kan jag sätta såna här så blir det mycket mycket lättare. Men jag trodde inte det var den som kom idag, för jag har två andra paket som jag väntar på. Så jag trodde det var de som kom nu med posten, men icke. Jag ska faktiskt ta och sminka mig, för min plan är att jag ska spela in en TikTok på almanackan också. Och jag känner för att vara sminkad, helt enkelt. Alltså jag är så torr i huden. Jag har äntligen fått hem min nya almanacka. Vet ni vad som hände nu? Jag fick en till leverans och den här är jag så taggad på. För alltså, ja, alltså ni får se. Hör. Eller? Vad fan? Nu blir jag lite orolig här. Okej, det var inte den här. Den står nog utanför. Alltså jag blir så förvirrad, för att jag såg på notiserna på mobilen att jag hade fått paketet. Men sen så var det ju bara det där kuvertet som låg där. Men det här var bara undersökning hur du upplever hälso- och sjukvården. Okej, jag ska göra den här. Bara för att jag upplever hälso- och sjukvården som sämst. Så det kan de få lov att veta. Jag älskar att göra enkäter och sånt här. Alltså... det bästa jag visste i skolan, det var när man fick sådana här enkäter och man skulle så här fylla i så här smileys här, på hur man, vad man tyckte om vissa saker och sånt här. Det var det bästa jag visste. Och jag älskar att fylla i sådana undersökningar, så jag kommer göra den. Men det var inte det som var liksom det roliga. Jag har fått paket från Edblad. Jag har ju sagt det skitlänge att jag ville köpa smycke från Edblad. Och så tänkte jag att jag skulle köpa det till mig själv när jag fick reda på att jag kom in på utbildningen för att fira lite och sånt. Men sen så blev jag jävligt snål liksom och bara nej. Men sen så har de haft rea. Och så har jag varit för snål för det då. Men sen nu så har de haft 50%. Och jag bara, okej, jag slår till. Alltså jag älskar enkelhet. Om jag har exempelvis smycke och sånt här så vill jag inte behöva... ta av mig dem varenda gång jag ska duscha och sånt här. Alltså mina örhängen och mina halsband och sånt. Utan jag vill kunna ha dem på mig. De ska kunna sitta där de sitter. Jag ska inte behöva bry mig om dem. För om det är så att jag behöver ta av på hela tiden så kommer jag typ inte använda det. För jag, ja. Sån är jag. Så. Edwards smycken kan man ha på sig liksom. Konstant. Så jag har köpt. En jävla massa grejer. Jag köpte de här örhängena i guld och silver. För jag... alltså jag tycker om både guld och silver.
Jag tycker jag passar både i guld och silver. Och ett tag så hade jag ju bara guld och jag bytte ut mina örhängen mot guld och sånt. Men jag tycker inte det är konstigt att blanda guld och silver. Jag tycker det kan vara fint också. Nu har jag liksom guld här. Och här. Och silver här. Och jag tycker det ser liksom bra ut. Det är typ såna här jag har haft. Bara att mina var från Shein. Jag köpte dem först. Bara för att testa på vad jag tycker om. Jag tyckte om designen. Så då slog jag till med såna här. Och jag är så här. Jag har inget problem med att behöva byta örhängena i mitt första hål. För det kan jag tycka är lite kul att ha lite olika örhängen då och då. Så de här är kanske inte såna här som jag har på konstant. Utan de här hade jag ju tagit av på kvällen. De är ganska stora. Jag är bara lite rädd att de är lite tunga kanske. För jag har ju haft töjningar. Så mitt hål är ju så här extra stort. Och om det är för tungt så hänger det så konstigt. Jag köpte även ett halsband i guldfärg. En liten måne så här. Jag tyckte det var fint. De här stora som jag köpte. De fanns även i små. Så jag köpte de här små. Sen köpte jag de här. Små stjärnor. Som jag tänker att jag ska ha i mina andra hål. Jag har ju flera hål både här och här. Som jag så här konstant kan ha i. Jag är jättenöjd. Edblad, please. Contact me and we can do a collaboration. No, but I can do reklam för er på min Instagram och på min Instagram på min YouTube menar jag. Ljuset är så jävla dåligt här nu, men fortfarande ljusröret sönder. Jag tänkte att jag ska sätta i de här stjärnörhängena. Mina hål har typ så här växt ihop för att jag använder typ inte dem. Om vi sätter den här längst ut. Det är lite svårt att visa örat. Så jag vill inte fokusera på mitt öra. Men så här. Och på denna sidan har jag bara ett extra hål. Det är lite så här att jag får göra ett eget nytt hål. Aj. Hade växt ihop på baksidan. Alltså det är jättesvårt att visa örat. Men ja, där har vi. Då kan jag slänga de här. Jag har haft dem i så många år. Jag tror ni kan se, de är helt så här gröna. De färgar av sig. Det är de stora jag vill testa. De är lite tunga. Så jag är lite så här smårädd. Så ser de ut. Jag är lite rädd att jag typ ska gå och tappa dem när de är så tunga. För då, om det väger mycket så kan de typ så här ramla ut. Och jag kan, alltså baksidan kan gå igenom mitt öra. Den här ploppen. För att mitt hål är så pass stort. Det är så här mitt öra helt grönt efter de där andra örhängena. Och så kan ni även säga här att ja, jag har haft töjningar. Don't do that. För att det är jävligt tråkigt sen om man inte vill ha dem längre. Så kan det vara. Jag ville ha det när jag hade det. Så ja. Alltså jag tror jag gjorde det. Typ i nian kanske. Att jag började i nian. Och sen så fortsatte jag töja. Typ första året på gymnasiet. För jag vet att jag hade upp till 10 millimeter. För att det är typ så här, om man går över det så kan man inte få tillbaka sitt hål igen. Så jag gjorde bara upp till 10. Smart Tova. Men alltså det är fortfarande. Men jag har även töjt alltså alla de andra hålen här också. Men de ser normala ut. Men de töjde jag heller inte så stora. Men ja, den här ser inte helt bra ut. Och de kommer ju aldrig liksom växa ihop. Fun fact about me. Jag hade döjningar, oj! Nu tänkte jag att jag skulle sätta på de här små flärparna på sidan av almanackan. Så här ser det ut när det är klart. Så står alla månaderna här så är det liksom lätt att bara, åh, den här månaden.
Så slår man upp den liksom. Så har vi månadsöversikten. Så mycket lättare. Sen har jag några kvar. Som jag tänker att jag kanske kan använda här uppe. Om jag vill markera någon sida för något viktigt kanske. Alltså det kanske inte verkar som det, men alltså jag har haft en sjukt produktiv dag idag. Alltså jag har spelat in så mycket. Plus att jag har hunnit redigera allting jag har spelat in också. Så jag är nöjd med min egen insats idag. Det är en grej till som jag behöver spela in. Jag kan göra det imorgon också. Det är inte så brådskande. Och sen hade jag behövt laga lasagne. Men ja, jag väntar lite med det också. Jag såg det igår när jag åkte in till stan, att det var matmarknad. Så inte den matmarknaden som vi var på, som vi redan har varit på, utan den här matmarknaden som brukar vara överallt på olika ställen i Sverige. Så jag och Sebbe tänkte att vi skulle åka på det på fredag och äta langos. Alltså langos är så jävla gott. Och det är typ så här Sebbes favorit såhär snabb mat eller vad man ska säga. Så vi måste. Vi måste åka in och äta langos. Så det får vi göra på fredag. Jag tror jag sa innan att jag behövde göra lasagne. Eller laga mat. Men jag kom på det att jag kommer inte behöva göra det. För vi ska ju iväg och sen så tänkte vi äta ute på fredag. Så jag väntar med att göra lasagne till nästa vecka. Jag orkar inte lägga det i en matlåda. Och sen när jag ska värma upp det imorgon, för jag ska göra mer pasta, så kommer jag värma upp det i stekjärnet. Så det är liksom inte lönt att diska det. Jag sätter in hela den här. Ibland är man finurlig. Jag sa ju också att jag skulle spela in en till TikTok idag. Men alltså jag orkar inte. Jag är så trött. Jag ska bara chilla resten av kvällen. Så det får faktiskt vara allt för vloggen. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Ni får ha det så jättebra. Så ses vi i nästa video på min kanal. Hejdå.